jag vet inte hur jag fortäller detta. Men i 1920 var vekingar i Färjön. Det fortäller att det var öjlig veking Ritvik till dömes. Ordentlig veking. Och i gamla skolan i Ritvik har pakka vid falski. Och det var så vikovis. All bygden kom här. Och skolan var så fotler till passa och kjöttle in. Vindøyne var öppen, folk stod utanför vindøyne. Och lusta och efter talen. Och allt blev frälst i bygden utan tvåir. Allt var totalt sorgen i brännevin. Men hade du köpt brännevin på borg, du var skriva görna och allt. Druckit sig fullkomliga ut ur husen. Det var ett rävligt skil. Så kom veking och tjonen. Allt bygden blev frälst utan två män. Ja. Och jag har hört att det snackar om anklavånger. Falskene allt som så där följde det med vekingen var under möten så följde det anklavånger runt om hade eller av chalkonen säljarna. Men det så så akkurat som fjärar norsto chalkanar åt dem. Ja. Och de tåsa om att här för det fallt och för inte fallt och ölen är fallt då. Anglavånger kallar det men det som du är till att hålla anden över så stärkt till stegar och i kraft och snö. Iverfalchen eller uppjafalchen faktiskt. Att han vill sänka av nior. Ner om kvirlen av dömen. Så att när det var fasta ner om pannorna och ner av tjockarna. Ja. Och det följt du att här. Och det tackar för frälsarna och i strypovis. Och pappa mig fortalt mig att det var onkel dansk troboare eller präster vad skulle det vara som har ju varit och då så har vi bortstador och så är vi veking och så en annan med här steg och i skären och lukka som prätko med över och ölen var kommer vi att ta och det var missionsvikar första år. Så var det samla i en hus i Ritvik, all bygden nästan. Såt runt om väggarna, ut i gången, ut i köken, alla med runt vårt av golven nästan. Och hade en bönarstund vårt så bävde det allt det. Och akkurat med att bönarstunden är så kommer det här troboaren eller prästren är vojtische från Danmark. Han kommer knappt ta akkurat till Ritvigar och kommer in. Och han var öliga andalig med över. Och han höll sig på att tog i handen av dem. Och till färgerna gjorde han till snediga att han säger du är frälst. Han hukte bara in i egen av dem. Du är frälst. Ja, jag kan se du är frälst då är det. Och så kommer han till en äldre kone tog. En äldre kone som satt här. Och han säger knappt henne, du är inte frälst. Ja. Bara vi hittar in i egen jane. Till Tasmir. Ha? Till Tasmir. Oha. Det ber till att suttja. Hvor frälst du hvor ikke
Nej, jag så öliga glad för det. Det har hållit andra år sedan jag var i havn, arbetade utanför allmannastovna. Jag stod en man jag lyma upp, jag är tecknad upp för allmannastovna och en skulle lyma upp här på en av rutan här och jag hjälpte honom. Och jag är så helt in i jök här och smyrits vid 20 får in i och lyma rutar utvändiga. Och så ständer bilen som är på parkeringsplåsen och helt här ute vid. Och som i lyme så kommer trutje mansgängande här. Jag har ångan sett där. Och jag har en blåan bil vid text om Jesus att han är runt. Det fyller alla bilen, alla sågna och grunn och allt och att han fyller. Först ända så här och läsa texten av bilen. Och jag var inte. Så kommer det gängande. Och jag stann här i lyme. Så säger han. Och jag tog han av bilen. Jag säger. Oj. Så för det gängande vi är det. Och så hörde han säga vi hinner på här. Jag sa det honom. Och jag får ordentligt hugsa mig till. Tu? Så han tar av mer. Alltså, han känner inte mig, jag känner inte han, och kan säga han för. Och här är jag och en steg här som bär alls och allmannaståan är och fullt parkeringsplats. Och här kommer fler folk, alla tøyna. Her arbeiderne 40 folk inni her. Og jeg stand utanfor lyme og min biler stender mitt i mittlen æra bilar og han ser det av meg at det er jeg som øyant av bilen. Så må det bestemt så just av meg at det er en tryggvande. Ja. Jeg tok det som et ordentligt raus. Men nesten mer visste ikke av hva han sier. Men jeg tok det som et avskjønnligt raus. Det beste kompliment jeg finner i livet. At en villfremmende maver ser det av meg at jeg er just han som øy handa bilen. Til han sier, jeg så det av honom. Hva sa han av meg? At det er en tryggvante. Ja, det var ikke småvis raus. Det var jeg glad for å høre. Tog at det er utrolig en tryggvante som sier til å overtøve meg at det er bæg og et og annet. Ja, en tar besetter. Det har ikke annet for hva det snakker om. Ikke annet for hva det snakker om. Ja. Nå, så hatt det her går mye ordentlig innast om min hjärsta. Innast. Hatt det vi er mer enn alt hit man finner slankt etter seg. At man er bergsvekker, besetter og ja, hva var det? Man finner så negva tråntene. Man tror ikke også om det. Men hatt det går mye så. Og en vill fremmende med av sa til at jeg var just han som åtte denne blå bilen vi har til nesten Jesus-teksten. Han sa det av meg, sier han. Jeg sa det av honom. Ja. Nei, at det som det snakker om øngla vansjner av tjolkonon, jeg litt spett jo sida. Ja, hva er det skammast vi? Hva er det skammast vi? Altså, jeg føler det kvante. Ikke bare tjolkonon, men rundt om allan kvirelen. Oppi høttenon, nir pannena. Og rundt om allan skatlan. Ja. Altså, til livande. Til livande utan å. Kittlar. Akkar som dun eller sånt der.
Men det elektriskt, det högt. Och omkutuna knappligen så växer det bara. Och så kommer det ner egene, följ det väl ner av kjolkonen. Eller att det kommer ner öronen. Hur kvarst öronen elektrisk? Ja. Ja. Det var så här så anglavanskene här. Tar känner ju väl till. Det känner ju väl till. Ja. Nå, jeg tar hver øyne for det. Jeg har aldri fortalt det før. Jeg akkurat ved en biltur. Jeg satt i bilen og snakket med Jesus. Knappelig så stod en så med en blund, altså jeg blunda i. Men så sa jeg en skunnande mann til min høyre søyo. Han rævlig bjærslig ljus rundt honom høtte. Og han en stora krukku oppi høyre øksl. Han helt henne. Han helt henne vid baven hånden. Og så knapplig han så heller han disse krukkene. Heller ur henne. Og da kom onkur tjukkur siropur eller olje eller et eller annet. Rann i og høtte kjammer. Ja. Og høtte ble alt høyt og lettest. Dette var inn i høtte. Og jeg fløy for den finnes sort søyan i østene. Ja. Avfytlingar. Men det er ikke bare her vi kvørst. Nei. Jeg skal si at og jeg så vakte jeg andre med bør med fasta. Og jeg fasta i jar og bør. Og så i jørskvalget tar jeg leie meg sova. Da falt jeg det så helt rævlig størst oppi høtten. Altså rundt om høtten. Ja, altså. Høtten er simpelthen elektrisk, alt som det er. Ordentlig, altså det er akkurat som akkurat er oppi høtten. Om man så har en hjelm oppi høtten, eller en tallersk, altså akkurat ligger oppi høtten. Det føles som akkurat er der. Ja. Och det är på hatten, ja. Särskilt føler man det överst av skattlan. Ta är så inte. Ja, det var här det började komma. Det började så var det bara en avsen öke. Här som götan är bättre det lilla runta som det här på hatten. Akkurat här uppe. Jag följde det att jag började bia. Så kom det akkurat knappligt näst vid skattlan och så växte. Men så det varst näkra ferier har vi finnit så stort ner då. Första ferier det kom ordentligt det var det sån här stod vi med högre så ju stort hade. Men jag flöj för finnit så alltså ja. Ja. Och jag säger akkurat som att det här hade inte bara som näka som bara kvarstas. Nej, kvante. Ja. Det är öliga dåligt där. Det är alltså utanför det att känna Jesus och hjärtan och jansara år och snacka vi han och allt det där. Så hatta näka som føler jeg vet ikke altså ja hatt näka som øyelig styrkjand det at jeg føler jeg har andan nær altså simpelthen altså hadde du tegn om at han her ja. Nå, jeg tror at onko du vekser etter som vi sier nere øyrene, så høyre jeg. Onko du vekser da knapt nere egene, eller sånn her. Onko du da lengt nere av tjolkene, onko du alt høyt inn i isen her. Inn i isen er sånn her kul, eller sånn her, jeg vet ikke hva det men det høyt, det elektrisk, det akkurat som det kittler,
ta ferrast. Ja. Og jo, halleluja. Simpelt en så dåligt det. Ja. Simpelt en så dåligt. Takk og lov. Så det var ju att det är. Alltså ankla vansnar här point. Men ja. Halleluja. Nej, man alltså Paulus talar om det att han ville nekvelde rosa sig av sin vojklöga för att måttor Krists måtte täcka sig bygg till honom. Täcka sig bygg till honom. Ja. Det är vet jag att ja. Alltså man kan komma här till att måttor Krists täcka sig bygg till här. Det kan man komma till. Det är visst helt så Paulus kom till. Det kom han till, men det är ett liv. Det är något som man bara simpelt blivit till ett liv. Till livet för Jesus och i snär. Och söker. Det är tycker till er ända läser. Dimensioner i god. Endalösa dimensioner i god. Ja. Och just kvällt ta jag lägga mig sova. Jag säger vet inte om jag är fasta och be upplan 5 och jar. Och ta jag lägga mig så kom så rävlaxhet på hatten. Jag la så i mörkren i kammaren. Och knappt kom ett ljus. Knappt jag sa då men öppna ögon. Alltså ett ordentligt ljus. Hur störst? En 8-20 centimeter störst. Och så runt ljus. Och ta fler runt. Och så kommer ett annat. Och ta fler ösnen runt. Färre specklar runt. Ja. Jag ser så för alltså. Och så kommer det andra. Och ta kommer fyra till ändans. Och ta flor runt. Specklarna vi kvar kött. Vi först rinkar. Vi först forskjelliga rättningar. Ja. Jag hugg detta. Oj. En 2 minuter långt självt. Ja. Och ja. Och det var nämligen något som hände i 2003. Ja. Jag bär för en man som var akkurat kommit vid. Han ströttes ta vid brännevin. Han hade varit alkoholiker för att han var helt ungur. Han ströttes vitta, alltså det var han nöjliga frälstur, men nu är han, och där är han alltså pura förloster för att tog, dräcker slätt. Men han är be med bi för sig. Och i bär för honom. Och så är det, alltså jag bär knä in i stoven. Och jag bär Jesus kommer in och styrka han, alltså då fär in till hans här som han var och styrka han Lukas som personligen, ja. Och han så snackar vi igen att det är sånt nu. Hade jag klart om 2, alltså jag blev använt om att be för någon. Klart om 2 är för så upp och knä och be för någon. Och jag spurte alltså näst för att jag så han tog och så var det tack kvällte. Var det såna och halv 2 då. Nej, han var i kammaren. Halv 2, ja.
Nej, jag så spurte jag hände näka upplevde det hände näka ta alltså till jag följde näka komma så starkt i mig att skulle be för det där. Så säger han ja. Det kommer ett ljus i den kameran. Knappelärne. Och han säger det här så lite ljus. Akkurat som till stöddar som en perra. Och det luste bara. Och fler runt. Han sitter fler speklar runt. Och så för det utåt. Ja. Halleluja. Halleluja. Kan det så sorgligt? Att det hade inte vi ord för ord. Det kan säga till kun. Kan det kan gott säga till kun. Enklar. Ja. Ja. He maketh his angels flames of fire. Han ger enklar synar till loar av eld. Stendur skriva. Och Hebreerbrevet 2. Halleluja. Ja. Så hade sån lite loar till vårt sted. Enklar, man kan så inte enklar som och lukka som och en fysisk skickelse. Men också som ljus. Ljus, ja. Halleluja. Jo. Halleluja. Ja. Enklar har vi flöjt för nästa. Flöjt för. Och så tar jag snacka med mig. Ja. Det är så det. Halleluja. Men lägg mest till. Det är inte något som man bygger då. Det är inte något som ber. Det är inte berande i trunne. Og hetta myndar ikkje lærarna. Hetta sånn ting akkurat som fløten, altså hetta berene og fløten og en kakk. Hetta ikkje botneren. Hetta ikkje botneren. Helst ikkje sviskenar. Nei, hetta romen og berene og alt det. Sånn akkurat som det ja. Men hetta dåligt. Man får så att trätt. Virkelig dåligt det. Ja. Och där man följer Guds kraft i handen och så rätt. Det är ofta fast det följer jag. Ja. Särskilt att man ber. Hvis man textar fria tog, alltså rauliga tog som vi har an och kviller och ber. Så fyller han säljan, ja. Så snarare att man blir återfylltur vid hans kraft. Halleluja. Ja. Det är väldigt det där. Helt oalmindligt ståtligt. Oalmindligt ståtligt. Tack och lov. Ja. Halleluja. Halleluja. Ja. Ja, så jeg minnes det i 4,5. Jeg tar ikke skole i Reykjavik. Ta hei det øyla sverst. Jeg følte en sværa tog i var så ønsomadler, og det var et mulig tung ting som gjør det til at jeg var egentlig tungur i hoa, altså. Ikke si at deprimera, altså, men jeg var egentlig tungur i hoa et år. Og jeg gikk nek ute,
vi får alltid i en skau i Reykjavik som heter jeg vet ikke hvordan han heter, det point her som Perlan en stor skau her. Jeg pleide å tenke meg et mannakott, køyre da i Nya Testamentet, så følger jeg og så setter vi alltid i en støyn, eller en støyn her, som går å si da, og her setter bare og be og leser mannakottene, og så følger jeg etter hjemme. Jeg var korsan blevet anstøpter ta, anstøpter trygt for 3 måneder, og så, men jeg heida stadigvæk trobult, og jeg heida også en trobult i skolan, og jeg vet ikke, det var ringt av å være en utlending i en fremmande land i såret. Og så en sånne dag jeg var ferdig ut til den støynen her, snakka vi Jesus, og snakka vi Hellige Andan, altså. Og knappelig han to, så føler jeg at en hånd eller en finger, altså, neste vi kjolkan, akkurat som om hvis jeg tar ikke min egna finger, og neste vi kjolkan, pura klart, at til onkur, altså til øyn personer som vil vise mer at jeg er her. Annars vi høgra kjolka mitt av kjolkan. Det var som bare vi en fingre. Og jeg ble så dvåst. Altså. Er det to som nærste vi med Jesus? Eller er det to Hellige Ande som nærste vi med? Ja? Jeg ble så aufætligende betryggja over det var. Og jeg får glede over høymatter, det var goder gav vi med, han vidtja med, og du litt med datterne. Det er ikke bare jeg som snakker vi han, nøy, han verlig, han livande, og det var alt dette her, det var og han nærst vi med, halleluja, det var og nøy, man hør nu, næsta sunnet så tar ikke atter om han har gått, og nå fer jeg atter til samme steg, setter meg an den gaua støynene sitt og bygge og tar ikke man har gått. Og hva hender? Akkurat det samme. Atter fingeren, neste vi kjolkan, point av her. Ja, halleluja. Her sørst du, Hellige Anden gauer. Og så får jeg så var det til at i skolan jeg rattest telter, jeg har omkring fobi for telten, og det var imisk ting som var mer ekkert trobol. Jeg har det svært i skolan også. Og altså jeg har forskjellige rastler, altså det var akkurat som jeg kunne gått frist, jeg har sånne mannøtta og alt mulig, alt mulig snedet, altså. Og Hellige Anden begynte å hjelpe meg ved ødlom, så holdt jeg utrolig. Det var den nærstingen. Altså jeg kunne gå og sita, jeg pleide ofte for en kvalda når jeg var fri og arbeid. Alltid var den der rastlan som gjør det til at jeg friste, heide så latt vi å komme gongt og rattes teltene og ditt og datten. Og jeg ble så avhengig av Hellige Anden, og han nærst ved meg. Så først, bøyna vi, hvis jeg har tropløkar, så snakka jeg ved han, og så nærst han ved meg. Og så er akkurat som at så ble vi bare så filter vi tryggløyka og takksemme at han var her. Han hjelpte meg.
I halde det var I ett halvt år eller också han var bara konstant jamar på den måten alltså. Rattliga ofta. Och det blir inte gängast mer ordentligt väl. Bara till att han marst för mig. Det jag visste att det var. Det har jag inte så marst för mig, ja. Ja. Och så då är det att snacka jag blir inte snacka när vi annars och av och till har han snackat med mig. Har han snackat med det här tvärhändingar som stinka sig på sjur. Ta en dag jag skulle hem ur jag skulle hem till Dövra. Och bant som färdig ut i horna i skolan. Så säger han rätt med mig. Du finns ett brev från och så nämner han personen. Du finns ett brev från till personen. Och så färdig jag kan inte renna till hem. Och jo, här låg ett brev i brevspräcken från två personer. Och nå det var han bara fortalte mig det. Alltså det var jag snackade snägt med han och så började han snacka med mig. Och jag började känna han så rätt bättre. Och så har det alltid så att Jack turar om man är bojen och då drar han ut traktater väg i postkassar och till folk och så mötte jag en avisen man som var fatäkor ettla klattor så utlar ettla fyra han kunde gott för tandskuld vi heimleiser du varst da øyla stiggur men jeg møtte jo så ofta at vi begynte til endan å halsast og jeg snakka vi han rundt et jævn traktater til vi ganske kjæva rundt et vittnafyren og han stod alltid flere metrar fra meg bare hukte det varst ordla benchen og jeg spurte han jeg sier hvordan jeg spurte hvordan han han ville ikke si meg hvordan han men så tar jag møtte under 2 år ankom det givin en halv truskronesegel sånn tvåst vi skulle vinna okon vinner eurat vi sa mamma jeg ankom det givin akkur en 20 kron doksåret men så øynafyrna så spurte jeg gau kan se meg hos det øyter og han sier nei han ville ikke så spurte jeg til gå i heilig ande kan du se meg hos han øyter og bøyna veien sier heilig ande nødt navn Steini så sier jeg øyter du Steini og så sier han jo han Thorstein og kjelenavnet tjåne var Steini altså det var til han som hans raviner slå på kattlan alltså han kallar Steini men han ordentlig Thorstein og hele anden gav meg hans kjelenavn sier du? Ja halleluja så snær jeg til her to man kan virkelig ha god som sin vin man kan ha det er som god vil det stender at Abraham var vinergods vinergods god kallar han som vin ja god kallar han som vin det er som god ønsker han ønsker det at vi skulle være hans viner og Jesus sier at om du elsker meg så halde på min og det
Det är att hålla hans på, det är att älska han. Och det är inte träldommer att älska han. Det är inte träldommer att fylja honom och vara hans herre och leva för han. Det är frihöjd. Det vill jag säga, det är frihöjd. Det är slett inte sträve. Hans herre åker slett inte sträve. Slett inte tungt att bära. Nej. Det är det bästa som är. Ja. Det är allra bästa som är. Nej, det är att jag fall fra i 6 år och ta plats det tar ju allt hitta så. Jag var bäst designer och ditt och datten kusser av Akerøy eller annars bäst jag var inte men det var det som jag hakte på och allt det här hus och allt det forskjelliga hej ta men ta minst det ta ju plats för att gänga med en tur ta grät ett gott ja grät ett gott det var allt så skralltömt i mun till att oj ett fullt hjärta ta var hjärta tömt men allt det ytra är en stor flottan bil 2000 i och ditten datten gåa lön och det var allt kolde bara flotta uppe och allt det forskjelliga man 80 allt ditten datten men hjärta var tömt nu är ju inte av det ytra till allt bara jag vet inte vad det får ju väck bara men hjärta det flyter i och det renner alltså ja hjärta är proppmätt av ödlom gåvon som inte kan nämast vi alltså som inte är av sin hemmen men är så spruttlevande och alltså spruttlevande och mätter som var inte kvätt ja så proppmätter andaliga sig och det är alltså kvätt det är väldigt åt oss ja inte kan sammanbäras vid det inte och i alla världen inte nej alltså Elias Petium säger det är simpelt en gifter vid Jesus ja så är det dans det skall det vara ja nej han säger not just mer it'll draw nigh unto me and I will draw nigh unto you va ja titta visste du virkelig menar det vi honom och hvis du börjar be om okkurst och fortsätter vi be så förstår du det du förstår han säger till Matteus tjej ja Leute du skulle finna nej be om när Leute du skulle finna bench på och ting ska vara lätt upp be om och ting ska vara giv ja halleluja det är här och akkurat god är inte bara teologi och teori men han är sprellevande han öder hin levande god han levande ja och ta rätta läran om han hon är inte bara en lärare nu har jag rätt lärarna nej alltså tvåst till lojvojane alltså det är inte bara teori men det är tan läran är tan faktiskt verkligheten det tog tan rätta läran så viktig det är att ha tack och du faktiskt det är att ha rätta tack och du faktiska verkligheten det är att ha rätta lärare är att ha
hava i sin hånden andalesa sannløykan. Og til at hava falska læro, til at hava i sin hånden lign. Og det vil du ikke hava. Nei. Öll læran om Jesus så utrolig viktig. Tog at du måste vita sannløykan om han fyrir at hava han av sånn. Du hever han jo ut i nær trygg, va, så du måst. Du måste känna att du har lärt om han för jag vet att det är väl han du hever han. Ja. Ja. Det är det som är. Halleluja. Att det är vi att ha god som vin. Ja, som färger. Alltså att det är ord som ständer Abba färger. Abba. Det är inte Babba. Det är så som att baden säger vi som Babba, du vet det. Det är och andra ropar ut Abba färger. Han råkar Babba, du vet det. Och det är egentligen tatt, intimt alltså. Akka som Heilig Anden gav meg kjelenavnet til den her Østlandingen. Ikke til formella navnet, men kjelenavnet til akka som bytte. Han, okkar andre råpar Babba til okkar fægir. Halleluja. Men det er lukka som man lærer til at vi er avslappa over og kvila. Og også til at det var bønarløyve som at vinna litt prat. Det skriver nemlig King James, han skriver også om bøn. At bøn bare litt i sånne og prata vinnerlig vi god når man får sova. Ja. Prata vi han. Sjån det kan man også ha formella bøner som man ordentlig bier så. Men det er også hit altså. Vinna litt prat. Og også som man gonger en spasertur at man kommer tankar om akkurat og så takkar man for det. Og forresten yes, takk for det og det. Og så bare det. Så sånn som er altså tvorste. Akkurat som om at en person ikke vet der. Du bare sier om akkurat altså. Ikke sånn, nu skal jeg bya, og så byrja du, og så fortsetter du. Det blir en sånn rutina. Er du god og glad for det? Nei. Han hører alt. Og hvis noen du bare kører en setning nu, så kan jeg ganske 20 minutter, så kommer en annen setning, da hører han også. Det bare heva nær, heva tatt, og snakka nek vi igjen. Og nøysen til hvis man ber han, hvis man legger opp sånne innskje framfyrir han og sier til at her er innskje at du kommer nærre. Innskje livet her nærre, ikke at høyre til om du snakker med meg edla. Ja. Jeg blir ofte når Jesus gjør meg dreimer. Og det blir kvarskvald. Har jeg lært meg drømmer fra det her. Og det så hender det også ofte. Og et annet, jeg blir Jesus verksamme. Altså, jeg er slett ikke smægen ved å si, herre, kan du verksamme klant nødt i morgen? Og så lett jeg meg. Det opplevde jeg nemlig nå tverfer julemann av sonen var vidtjær med. Og rattlesingen ble jeg synder av reglelig. Jeg leie meg sova, ordentlig trøtter. Herre, kan du verksamme klant nødt i morgen? Og så sovna jeg. Og hva skal det hente? 2 minutter eller 3 minutter i nødt, så hører jeg benk. Altså akkurat som at 2 benk og på 3 eller en hår eller akkurat. Men det var ikke, du vet. Da var det bare benk.
och jag öppnar ögonen under pointar nutjo och jag vet att det har andre som vakt med. Ja, men det ber jag vet jag med. Har du kan säga? Och så färg upp. Och tar jag lätt mig buksnar och kyrkorna tar klockan nutjo, va? Han vet ju med 3 minuter åren för att det ska vara det ska komma upp klockan nutjo. Ja. Och så följer jag fram och rätt läs och så vaknar jag sonen klockan nutjo. Ja. Det händer det är inte bara ett öjna för det har hänt otäljande ferier tillsammans. Ja. Och det är inte alltså det fortäljer inte för att det är inte alltså är det inte men det som vi snackar om det är att det var god som vin och slett inte skammast iver att be om alltså nå, jag tror inte skamligt inte skamligt det som är därför kärsta det är hvis man som Jakob skriver om hvis man ber det vårt för att öjat uppe på såna genter det vårt där kötliga man är gratig det vårt men att här vinnaliga att det var god som vin och sånt här var han vi och i öll löven och sånt ja det är god intresserad i allra högsta grad han är inte över okra viner Jesus säger vi lär så en annan jag kallar det inte långt tjänare nej han vill just ha okon till såna viner ja han säger han kallar det viner ja men han bättre göra det som han vet honom och så säger han just nu att om han älskar han så helter han bojen i tjån så helter han bojen i tjån och ta i kärlöjt det som är att ta du känner god och älskar han och känner hans kärlöjt till tøyn och ta du lever låna ta du helder hans tøjbo du varst røyna liv høylagt og halda hans på ta det fyllt ta i kärlöjt er motivet och drivkraften ut i att ta blir slett sträva men tillräckligt det som ständer att kärlöjt er uppfyllningen av loven det betyder egentligen det att ta i du älskar god och älskar du nästa så uppfyller du lovena utan löve och i rönt och värre ja, aktivt det vill säga att du utan en praktiska löve för att inte att likva och stjäla och gyrnast och ha era godar och druva hår och drepa och myra och på näkra mata det är det som är ja då är kärleken uppfyllningen av lovene det vill säga hvis du känner god och älskar han och älskar du nästa så vill du uppfylla bojen ja halleluja så kärleken är egentligen motiv att han vill det är inte tvang hvis det tvang så blir det så registrerat så klarar du det inte det blir slikt till men oj ötlen tog så är det text omgående bort att synd är synd alltså brott av bojen till synd och här är det nöjen trackar in att du ja loven säger kvar du har synda
og her kan du be om nøye og fyrtjeving. Og så blir du atter høyler, gjør du stand atter, til atter at elska god vi at halta seg på. Ja. Nå er det underfullt der da. Døyligt, ja. Ja. Men så er det omgått at god tar du hans raviner og han er vinner tøyn at han omgått kan gjeva det et prei eller et fingrapøyk om okkur som er ikke så nevnt altså ja vil du ikke fære om man har stidlet av torgi i morgen at pratika og sinjo i en halvan timme til vårsta så renner kallt ned etter ritsjon til blårdlene ja, og uten å kjøte i gosser ta kriblar du får ta kall til å gjøre okkur som er ikke så hyggelig om nett men ta ordligane krostede og røgnede holdt ut til ytste mørk hva er det ta? Ja til det som er men her er nemlig gleden er han at gleden er Jesus sier mæter munner gjerra vilja færsmunds gjerra vilja hans som sendte meg fullføra gjerning hans ja det er det som er og tar man ta bare gjer akkurat som han sier hvis man veler å være lojen tar man gjer det så finner man det at man får akkurat til kraften man er bruk for det, akkurat til løtene og øtten han er bare inntil du stender der tar du seg røste og gjersper akkurat som han sier så at det her ja så ta ventes ötten i sorg men i at her glädje just där för otroliga glädje ja och man blir så öjla mätt rösten av hans glädje och man känner hans jag vet inte man känner hans tocka tar man det lojen tar german till lön och tog över lojen helt avgjort ja han fyller hjärsta vi någon helt särskilt ta ja underfullt man blir så proppmätter ja dåligt proppmätter ja halleluja jag håller det själv att hemligheten till kraft hemligheten till att ha kraft tar ju i akkurst öjla krävande kemur onkur krävande gärningar och Guds rike hemligheten tar till att kunna tracka in och öja ivskott till att göra det till att utföra det och vara lojen det är att du verkligen känner god inte vi att du är professor i teologi eller du så väl eller du rör väl bia eller du rör bibeln mot den eller så där ta det här intima löten här och
och det du verkligen känner han. Och känner han där. Du vet att han att du får chans som att men han verkligen vittar. Ta kjem til lukka som ta komma til resurserna upp i der. Allar ter huggelige gode løtnar styrkjade. Ja. Og när onkel det är just också så att praktika ut i lockshort. Jag tar det nu sommar praktika jag tar ju någon av vecka. Alltså jag fick knappt kraft till det. Kraft som jag annars inte har. Men god kallar mig. Och så kött som ett hjärta säger ja. Så var att så var kraften bara där alltså. Det var inte. Och det stod här 20 minuter och det höll ju till halvan timme. Och tälla i så rävligt harst och i brölla i. Inte skralla i, ju nästan alltså. Jag tar skulle så sånt där som jag hörde med. Och sankt var sanger. Og kolddømte sodomi, og kolddømte landsens løyarar. Da kom man kalla forbannelse i farger, akkurat som et innsla. Jeg stod som til en av torgen, folk kom ut, vindu fører opp. Jeg skulle til søren dans med høyre med. Og så sanket var vanlige sanger, bort ur missionsbøkken faktisk. Ja, åndsmatler. Ingen sankar, men tar jag anden och i mer och i fullare kraft så kan det kvärt som helst alltså. Men det är nämligen det. Hvis du ger till självan till hela andan, han kallade det är egentligen han som brukar det. Han ger där kraft som du slett inte öjer, det är inte kött. Det är påvendan som inte uppblåst kött som ständer här. Är det det? Så är det inte. När så är det något som god totalt vräkar så stinkar det. Ja. Men är det av andan, är det han som kallar det så ska han nog fylla det och bruka det. Det einaste du brukar för det är att bodja det. Djeva till ivertlansare. Så djever han till vind i seglen. Ja. Det är att uppleva det att det är helt otroligt. Det är akkurat som du blev tog för så stor som du är. Alltså du blev en annan. Så är det en dans med. Det är släkt du. Du ska bara glömma till självan. Ju mer du glömmer till självan du bara fokusera inåt det som han har givet där och att göra och säga och utföra. Ja, så tänker ta ivor. Det är akkurat det. Det är akkurat det. Det är akkurat som Peter av första kvidsson. Han röst ju upp framför ödlen jöten. Jöten harskalin som har i krossfäst Jesus. Han öttaist ångan. Han bröla ett dem. Tid krossfäst och frälsaren. Kristus. Han snackar ju akkurat höj som att du köpt han. Eller vad ska man säga. Jag köpte han från Judas för 30 silverpengar. Han kunde gott bli driv med självor. Tala en köp petti i. Dräpp mig värra. Ja. Fullkomliga djärvor. Och Aron han finns ju hålla i andan. Så vill han bara färra fiskat. Kräk tar så du pipra och på en loftstå och kräk var så. Att han vill lasta horon. Ja. Nej, det hade blivit en annan Peter. Han var verkligen kämma över. Han var så en dans som inte blev schizofren. Han var en annan soja av honom. Alltså som han blev två personer. Nej. Han var Peter, men filter håller andan. Jag kan inte att hålla andan och i Peter det. Vad är Peter görst? Inte. Han är bara giv honom plats. Han bara fyllt i hålla andan och istället för att fylla sig själv. Du kan inte tjäna god och i köten till inte värst. Fullkomliga vräka.
Det räcker. Ja. Ja. Men kvart är en salving. Alltså en salving. Jag kvart är det här? Det är ju en underlig känsla. Det är inte kött att göra. Det är att du det hänger alltid samman med en kattle. Du får känna salving bara till att hugga där vi. Sinja vi føler at det gott vi og det er flenn og detta og hva søren alt det som det snakker om det. Nei. Det til en tjänast og til vi en tjänast å gjøre som avvirker andre mennesker. Og til oftast og på tøyn bekostning og i kjøtten legger merkes. Det kostar den kjøttet, det tog vi bare et støynt et ekfær som alle andre brukar. Du skal lägga ut lov nyer faktiskt. Du har angar intresser av din ekno. Nei. Om det så kostar det at ditt navn vil sverste ut, og du vil spott i öll landen, telleg du ikke. Nei. Du varst hva du fekst fra god, det heter det som du skulle gjøre. Og du er bare intresserad av å behe honom. Du er det som du skal leva vid til tjonde sørst. Det er til sjálvun framför Guds ansikt tar du ett ensam att lubön. Ja, gjorde du det som han lei och att ditt hjärta. Gjorde du det som du visste hela anden täska i tiltun att färra gera eller inte. Det är det som gör allt att säga. Det är lika mycket vad människor halt om det. Folk kommer lika mycket. Du lever inte för tajmon. Nej. Och så är det bara några få som du har suttit näka som helst och i som du gärst. Bära några hållfa. Det var bara vad som det är. Ja. Ajo. Halleluja. Nej, nu lägger jag morgon. Nu får jag köpa mig 2 rundstycken. Halleluja.